Tjena, tjena! Det här är Ruben Teptorp och den andra killen, Filip Kullenberg. Hej. Det här är ju ett specialavsnitt, Filip. Ett speciellt avsnitt, ja, är det, till väldigt exempel. Väldigt speciellt avsnitt. Nu står vi ju och konverserar, så ser vi det här. Ja, nu kan vi ju... Så jag kan ju slå Ruben, hör ni detta? Au. Ja. Det var alltså att jag slog Ruben. Ja. Så det kan bli misshandel, kanske. Det kan bli ett våldsamt avsnitt. Ja. Ja, alltså Fille är ju då hemma i Göteborg igen. Wow! Göteborg! Det är lost sun. Hur känns det? Hur känns det att vara tillbaka? Det känns bra. Bra? Flyttat för bra. Det känns jättebra. Det känns kul och roligt på samma gång. Det är kul men lite roligt. Ja, det är bra. Ja. Ska du ta på något speciellt här? Ja, jag ska gå på bio och träffa släkten och äta pizza och gå på Liseberg och åka berg- och dalbana och ja, lite olika saker. Ja. Ja. Sånt, så nästa veckas... Sådana förnödigheter som finns här i Göteborg. Nästa veckas Fastest Fuck Recap kommer ju vara hur svår jobbig som helst. Ja, exakt. Det har hänt så mycket. Ja. Det har hänt jättemycket för dig. Ja. Ja, får det väl bli en långsammare, eller ja, snabbare recap. Ja, det var väl det då. Det var dagens avsnitt. Ja. Vi kommer inte ha några tekniska, eller det kanske vi har bara för det, men vi kommer inte ha lika mycket, eller grova tekniska problem, förhoppningsvis. Nej. Det är ju soft. Vi borde inte tappa kontakten här mellan. Nej, så det borde mellan oss. Det vi ska prata om lite, just det, vi frågade ju förra gången ifall ni ville ha 60 eller 45 minuters avsnitt. Och, alltså... vi fick ett svar på vår undersökning och det var 60 minuter som vann 100% 1-0. Yes. Ja då. Snyggt. Så nej, vi har ju kommit på en briljant idé också. Mm. Att om man vill att de ska vara kortare, då får man, kan man ta gånger 1,5 i fart, då blir det 45 minuter. Ja, alltså för riktigt, det är faktiskt ganska roligt att lyssna. Ja. Jag lyssnade gånger 2 speed, det var jättekul. Ja, om man kan tolka vad vi säger när det är dubbelt så snabbt, så borde ni fan testa, det är ganska roligt faktiskt. Ja. En till sak också är att vi finns numera på podcaster. Wow! Så vi är, det stämmer. Vi är en legit podcast, om vi, man kan säga så. Vi är en riktig, en äkta, en... Vi är krigare på riktigt. Den bästa skulle jag säga. Ja, bästa. Alla som tycker att Gosia podden är bäst, gör en tumme upp. Exakt. Likea såhär. Så nu och subscribe också. Så nu finns vi på podcaster, YouTube och SoundCloud. Och så måste jag förklara återigen att SoundCloud, det kan man, det finns en app för det, och man kan, alltså så att man kan ha i telefonen, men du kan fortfarande lyssna på webbläsaren och låsa din telefon, så att du kan lyssna på den med telefonen stängd. Så att det är utan app, så det börjar inte krångla så. Nej. Typ så. Men ja. Ifall jag inte kommer på något mer som är nytt, så det vi tänkte gå igenom eller göra idag var att vi var på fest igår tillsammans. Vi hade inte träffats på 2 månader idag för att vi var tvungna att festa. Ja, vi var tvungna att ha ett party. Men vi var på Bullfridas fest. Ja. Halloween fest, det var roligt. Så det ska vi väl... Det var skoj. Det var skojigt var det alltså. Snacka lite om det. Det var kul. Men... Vi har fått tillåtelse att ta med Fridas sång om mig. Så den tror jag att jag klipper in i slut, ja, som en slutvignett till det här avsnittet. Ja! Det blir skitbra. Det gör du. Och så ska vi köra lite pesta eller kolera också. Just det, det hade vi tänkt. Ja, jag har planerat och detta. Du har planerat. Jag har förberett frågor. Vill ja, jag var bredvid dig när du förberedde, så jag har ju också förberett, kan man säga. Ja, så... Ska vi ta vår fastest fuck recap då, Pille? Ja. Då får ju, fast fuck, nu kommer du ju se tiden här. Ja, men du får ha den på telefonen och gömma telefonen. Okej, jag tar tidtagare på telefonen. Ja. Kling, klong. Jag kan stå och räkna alltså. Okej, okay, är det då? 1, 2, 3, 4. Okej, okay, vad ska jag säga? Det är helt så här, alltså man kommer ju alltid på jättemycket efteråt vad man vill säga. Ja. Nej. Tidtagardjur, skulle man kunna påstå. Att det är... En sån variant. Ja, har du tagit fram nu eller? Ja, not slightly as fast recap. Ja, en börjar minut. 1, 2,
2, 3. Okej, denna veckan har jag tränat. Jag har sprungit och sprungit och så har jag varit sjuk. Eller nej, han andra var sjuk. Micke var sjuk och så sa jag oj, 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 vad tråkigt. Han hade ont i halsen och så. Och sen var vi på bryggan i fredags och sen sa jag efter lunch, då ska jag åka till Göteborg. Så sa de jaha, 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 jaha. Och då åkte jag buss. Buss åkte jag. Den här buss man sitter, brum, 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 buss. Och sen var jag, höll jag på att pissa ner mig, för det fanns ju fan ingen toa på bussen. Jag höll på att dö. Och sen bytte jag till tåg och så åkte jag tåg och så kom jag hem till Göteborg och så var det fest och så. Så jag halabandu och så var jag där och så var jag utklädd till råtta och Kim Posse. Jag var Rufus i Kim Posse. Voilà, så. Om ni inte fattar det. Och så... Ja, det är ju långt kvar. Okay. Det inte gå. Då... Ja, så jag drack ju lite sån här vuxendricka då. Och hade lite skoj och sen åkte vi hem. Och så, ja, det är tid, sov Ruben över hos mig och så. Och var roligt. Och så kollade vi på VM i LOL idag och det var skoj. Och så tog vi en promenad. Slut. Jag ville att det skulle vara något slightly as fast recap på veckan. Och du berättade bara om fredagen. Ja, men jag har tränat mycket och sjuk. Och sen sa jag ju först. Ja. Så du tog resten av veckan på 5 sekunder. Sen, ja, eller, för, exakt. Du kan ta hand om. Nej. Ja, just det, jag har ju ett, oh my god, jag är dum i huvudet. Jag googlade upp på tidtagare istället för att ta tidtagare på telefonen. Okej, då är jag klar för det gå. Åh jävlar, jag har, ja vad fan har jag gjort? Det har varit mycket i skolan igen, det var fan inte skoj. Det har varit 3 prov och en svensk lärning och det var riktigt freaking tråkigt. Och så har jag läst en bok, Kallokain. Det är svenska, den är, alltså den är faktiskt helt okej, så jag klagar inte så mycket. Jag har, fan har jag gjort mer? Jag har tränat lite. Jag har fuckat upp mitt finger. Det håller på att svullna upp. Jag tror det är mitt nagelband som har blivit inflammerat. Så usch. Det är inte gett. Ja, det är en stor tjock bulla här. Och så har jag ju då... Ja, jag var på fest. Igår då. Ja, det var väl det som har hänt min vecka. Jag har inte gjort något speciellt. Nej. Jag har... ja, så pass. Ja. Ja, du är alltså klar. Ja, jag är alltså klar. Ja, du har 7 sekunder på dig att säga vad du vill nu. Då kan jag säga shoutout till alla mina fans. Vilka då? Ah, det var det slut. Han hann inte säga vilka det var. Men ni som är mina fans, ni får ta åt det. Eller du kanske hann säga. Nu lägger jag till efteråt. Jag träffade min största fan, Saga. Jag träffade på bussen. Ja. Ja. Det var ju skoj. Hur roligt. Det var jätteroligt. Men då? Vill du... ska vi dra lite? Varför, hur hamnade du på den här Halloweenfesten, Filip? Ja, jag hamnade där så här. Ja. Året var 1850. Nej, jag sa, oj, jag ska åka hem på lovet. Och så sa Ruben, jaha, när då? Och så sa jag, på fredag. Och så sa han, jag ska på fest på fredag. Ska jag fråga ifall du får följa med? Och så sa jag, ja, gärna. Och så sa Ruben, ja, det fick du. Och så sa jag, ja, men vad kul. Ja. Och sen gick jag dit, helt enkelt. Ja. Det var väl det som hände ungefär. Ja, ja, det var väl det då. Då säger vi så. Hej då! Hur hamnade du på den festen då? Hur hamnade du på den festen? Jo, det var väl så att Frida frågade mig om jag ville ha en fest eller en fest. Och då sa jag, men det vill jag. Typ så. Ja, det var en avancerad story. Ja, det var det. Nej, men... ska vi... Jag var ju där tidigare än dig. Jag var ju VIP. Ja, vad hände? Det var ju, först var det ju middag för de allra finaste av gästerna. Tack. Just det, de finaste. Ja, okay, ja, Ruben och klasskamrater och någon annan kille. Någon annan tunt. Nej, han var ju trevlig. Ja, just det. Ja, då käkade vi tacos, det var mysigt. Vi, och sen så bara satt vi och lallade i typ 2 timmar. Till, och sen så var vi ändå, kolla, vi var hemma hos Frida då när vi käkade. För hon sagt hon som var i festen. Och lokalen som du skulle vara i var, vad fan var det? Typ såhär 100 meter bort, inte ens det. Och vi satt och lallade i 2 timmar. Och sen bara, oh fuck, klockan är 9. Så var vi tvungna att gå ner till lokalen och preppa allting. När folk började rulla in. Det var inte så stabilt. Nej. Men det löste ju sig. Det blev kul ändå. Det gick ju på typ 1 minut. Ja. Fixa fram allting. Och så körde vi beer pong. Det var skoj. Nej, vi förlorade. Ja, det var, fast det var ju skoj ändå. Nej, det var inte roligt. Nej, det var inte roligt. Jag var fruktansvärt dålig faktiskt. Det var du faktiskt. Jag träffade bara 2 skott. Jag satte
Linnea satt dock inget skott. Det var jag. Nej, jag just det, vi var ju det var ju så här, det var ju utklädd utstyrsel så som Fyre nämnde i sin Not Slightless Fast Recap. Så var Linnea, alltså min tjej, hon var Kim Possible och så var jag Ron, hans hennes kille då och så var Filip Rufus min råtta. Ja. Så det var fint. Eller ja, det var väldigt ambitiösa urklammer. Fylde kom ju direkt från Mora så vi satte en rosa mössa på honom och drog lite sträck i ansiktet. Jag hade en rosa tröja också. Ja, just det. Och jag hade lite pösiga byxor på mig. Alltså, det är så här. Kim Possible och Ron, det är så jävla. Det är så himla tråkiga urklammer för Ron egentligen. Det är bara Kim som kan vara lite tok. Eller cool. Tok. Lite cool, ja. Kan jag säga. Ja, men om ni kollar på YouTube kanske vi har lagt in en sån bild då. Ja. Ja, det får se. Fan, den kanske är från igår, det märker vi. Kanske. Det är det hoppningsvis. Det är lite kul att det är fler som börjar, eller ja, det är inte kul att vi får mindre visningar på YouTube, men det är kul att det är fler som kollar, lyssnar på SoundCloud och på podcaster. Ja. På podden nu. Så blir det en riktig podd. Och det hade varit väldigt roligt om alla som lyssnar likar och subscribar och sånt, så blir jag någon glad. Ja. Och sen kan ni skriva köttbullemos till mig på Instagram. Då blir Filip fruktansvärt. Alla som skriver köttbullemos till mig på Instagram. Får en tumme upp tillbaka. Och Fille, ja. Innan vi fortsätter med att berätta vad som hände igår, så var det så här att jag förra avsnittet så spelade vi FFFF eller, ja. Eller jag deltog. Jag deltog i kampen FFFF. Ja. Filius fantastiskt fruktansvärda frågesport. Ja. Och då var det ju som så att jag klarade denna frågesporten. Det gjorde du. Och då var jag utlovad ett pris, Filip. Ja, det har jag med mig. Har du det? Ja, det har jag. Ja, vad har du det då? Jag har det här. Ska jag ta fram? Du får blunda, blunda. Ska jag blunda? Ja, blunda okay. Här. Ska jag... Och säga något roligt samtidigt som jag tar fram. När jag var 3 år gammal så hade jag fyllt både 1 och 2 år innan dess. Once I was 3 år gammal. Men fan vad det är roligt. Han har ju släppt en ny låt nu, det har varit bra. Okej, du kan öppna dina ögon. Bakom ryggen har jag detta pris. Oj, oj, oj. Vad tror du det är för någonting? Vad jag tror det är, då hade det din telefon. Det är säkert en papperslapp som säger du klarar av FFFFF. Nej, nej, det är mycket bättre än så. Mycket bättre? Är det en tygbit som sa du klarar av? Ja, det skulle det kunna vara. Här är det. Och priset är alltså en gammal mellanmålskupong på Kitas. Nej. Oj, oj, oj. Fan vad soft. Det här är ju asbra. Ja, den går säkert. Den här är ju jättegammal, för den här är så här. Var det jättegammal? Den är från förra års säsongen. Det här är ju asbra. Ja. Den här är ju säkert värd. För dig är ingenting, men för mig är den var ju 70 spänn typ. Ja. Det är ju asbra. Ja, nu får jag ni morgon. Som inte fattar, han fick alltså en kupong som han kan äta mellanmål på skolan gratis då. Ja. Med hjälp av mina. Fille hade ju en sån resurser han, helt enkelt. Ja. Fille hade ju en sån, jag bjöd ju allt honom på mellanmål så han slapp använda sig. Nej, jag hade ingen sån då. Nej. Jag skaffade en sen. När du har gått ut? Nej. Skaffade mellanmålskort på Kitas. Kommer till du. Det var bara när jag såg dig som du bjöd mig på mellanmål. Ja. Annars fick jag köpa eget, det var ju värdelöst. Ja. Stackars Filip, ja, blev inte bjuden på Ruben. Synd om mig faktiskt. Ja, men tack. Det var vadå, skulle jag inte fått kortet annars? Nu får jag torska. Nej. Okej. Okay. Jag gav dig en massa chanser att vinna, ja. Så du skulle få det där. Ja. Jag skulle vunnit lite ändå. Just det. Ja. Jag hade ju allt under kontroll. Det hade du faktiskt. Ja. Vi körde ju för fan. Vi var 25 pers på festen. Och så satte sig alla ner i ring och körde. Jag har aldrig. Det var lite speciellt faktiskt. Jag hade varit med om att så många har gjort innan. Ja, jo, men med klassen. Jaha, med klassen, jo, men fast, nej, jag fan hade gjort, jag har aldrig kört, jag har aldrig med många människor så. Det största kanske är det 10 pers på någon, okay, på typ Bassholmen. Men kanske har du kört det med i klassen? Ja, det är kanske min klass som är så tråkig. Ja, men på klassfest. Ni kommer att säkert köra på 200 dagar, känner jag. Känner man, jag har aldrig på 200 dagar. Varför inte? För... Jag vet inte. Du är en vanlig fest, eller? Jo, men på 200 dagar så kommer ju massa andra skolor vara med också, tror jag. Jo, men vi hade förfest innan. Ja, men då är det. Vi körde ju inte inne på klubben. Så mitt på dansgolvet och bara jag har aldrig! Vad sa du? Ja, typ. Ja, trevligt.
Nej men det var lite det mysigt. Det var, fast det var dock inte så bra för mig för jag fick dricka hela tiden då. Och blev lite mycket för lilla Ruben då. Ja, jag tyckte det var roligt. Nej, jag tyckte inte det var roligt. Jag tyckte det var jättekul, nej, faktiskt. Ja. Sen hände lite andra grejer som vi inte ska gå in på i detalj. Nej. Men man kan summera det så här. Jag och Philip pissade lite. Ja, det gjorde vi faktiskt. Ja. Gick på toaletten. Och sen var det någon annan som borde ha gått på toaletten. Nej, jag vet inte vad jag snackar om. Nej, men det var fan det hände inte så mycket. Det var en Halloween, eller det hände ju mycket, men det var ju. Ja, det var bara alltså, det var inget som fuckade. Det var en Halloweenfest på liksom. Det var en lugn och stilla kväll i mitten av oktober. Vem tyckte du klädde ut sig coolast då? Jag tyckte han där med läderhosen var cool. Jaha, Rickard. Shout out till dig Rickard ifall att du skulle lyssna. Och han med sån här dragkedja i facet, det var coolt. Jaha, vad heter han med? Sebastian typ? Simon. Simon, ja. Nej, jag vet inte. Något sånt. Jo, men det var ju, ja. Det var han hette något i alla fall. Ja, det var coolt faktiskt. Och sen så var det en kille som klädde till. Han såg ut som Maria Montazami. Det var jävligt fall, ja, faktiskt. Han var cool också. Och så var det Kim, Ron och Rufus var ganska coola. Jag skulle ju säga att jag var ju helt klart bäst. Vi hade ju hypat upp Fille innan han kom. Så vi snackade jättemycket om hur du skulle komma en pungrotta. Ja, jag kom och jag bara, hej jag heter. De bara, pungrotta va? Bara, ja. Det är jag. Det är så jag heter. Det är mitt namn. Ska vi gå vidare och köra lite pest eller cool? Ja, det ska vi faktiskt. Ja. Jag som sagt har ju varit duktig och tagit fram letat fram fest eller coolare frågor. Ja. Medan Filip har slappat hela veckan. Du tog ju fram dem i morse när jag låg bredvid och snäpade ju. Ja. Jag gjorde viktiga saker, Ruben. Ja. Ja, du socialiserade och gjorde propaganda för. Precis, jag skrev god morgon till exempel. Vilket muntrar upp folk att lyssna på podden. Precis, ja, tänker de på juice. Och då tänker man på gosig, för juice är gos. Och så kanske de blir sugna på lite potatismos. Exakt. Ja. Fuck it. Jo, jag säger det nu. Jag kom på en till sak till min recap. Fuck it, jag säger det nu. Jag har äntligen fått Linnea att börja kolla på Brooklyn Nine-Nine. Jag har nördat sönder den serien. Eller jag nördat sönder den serien i somras och i våras. Tyckte den var skitbra. Och Linnea har alltid hittat på den. Och nu har vi äntligen börjat kolla om den tillsammans. Det är jag stolt över. Hur långt har ni kommit? Alltså, hon kollar lite utan mig, för jag har redan sett allt. Jo, nej, hon är väl på säsong, början av säsong 2. Ja. Så det är. Jag håller på att kolla säsong 3 eller något, tror jag. Ah, okej, kollar du på det? Ja, lite ibland. Lite ibland. Om ni kollar på Brooklyn Nine-Nine får ni gärna skriva till mig, för jag är desperat över någon annan som tycker om det. Ja. Typ så, det är fett nice. Okej, men tillbaka till, eller tillbaka. Börjar vi. Let's start with some pest or cholera, yes indeed. Yes, of course. Yeah, of course. Okej. Skulle du, hur är man presenterade? Säger man bara det ena och sen det andra? Ja. Ja. Väldigt alternativ. Bröstvårtor som blinkar olika färger eller naglar gjorda av porslin. Och sen kan vi, sen jag vet ju nu, för jag har gått in på pestadekola.se och sen screenshotat. Så jag vet ju vilken det är som är mest utav, men du kan ju gissa också vilken det är som är majoritet. Bröstvårtor som blinkar är ganska coolt. Ja, det, alltså jag tycker det är riktigt coolt faktiskt. Tänk så här, ta av tröjan på typ en fest och så bara eller hur, det är ascoolt Patrik. Ja, jag har lätt lysande bröstvårtor. Ja, och det är mycket, för naglar på porslin känns jättejobbigt. Det känns som om man slår till det så går de sönder liksom. Då växer de väl inte ut igen? Ja, och, nej det är fan sant. Och vet du, om man har bröstvårtor som blinkar, det är jättelätt att dölja, men det är bara att sätta tejp här för, ifall man tycker det är störande. Ja. Ja. Det är jag tror. Vad tror du blev röstat mest då? Jag tror det jag tog måste ha varit mest. Ja, det stämmer. Det var 66% som ville ha bröstvårt som blinkar olika färger. Jag vill fan ha det nu. Ska vi skaffa det? Ska vi göra det? Om vi får 100 000 likes så skaffar vi bröstvårt som blinkar olika färger. Ja, då hoppar vi redan in sådana lampor under huvudet. Eller det så bara pff, pff, jag lovar. Det är så det låter när det blinkar. Ja, så är det. Ska du säga först vad du tycker förresten och sen så börjar jag göra det snäll så att inte jag hintar om vilken som är mest. Ja, men det sa jag väl den här gången också. Ja, jag vet inte. Ja. Väldigt alternativ. Ha ett kraftigt unibrow eller inte ha några ögonbryn. Åh.
Båda är ju värdelösa. Båda är riktigt värdelösa. Jag tänker att jag tänker att utan så kan man ändå typ måla dit eller någonting. Man kan sätta så här fake. Så jag måste gå utan, tror jag. Utan. Det är flest som tycker som du. Det är 57% som tycker att man inte ska göra ögonbryn. Men jag skulle fan hellre haft ett unibrow och sen så bara raka bort det. Ja, men för jag får man göra det då? Ja, men om man får rita dit sådana så får man bara raka bort. Jag vet inte riktigt, vad är reglerna liksom? Är det att man måste gå utan ögonbryn hela tiden? Och att man får inte göra något åt det? Eller att man måste gå med unibrow hela tiden och inte får göra något åt det? För ifall, då är det nog hellre så att jag inte har någon ögonbryn alls faktiskt än att ha kraftig unibrow. Ja, jag tror också. Kraftig inbrann är riktigt skumt faktiskt. Och det eller, no hate, men alltså det är lite buskigt. Det är inte så nice. Nej. Men ifall man kan raka bort det eller rita lite nya, så är det hellre att raka bort det, för det är mycket lättare. Ja. Det är mycket, du bara, så är det borta. Ja. Så, ja. Ja, det var väl det då. Det var väl det hela. Välj ditt alternativ. Ha en bröstvårta i pannan eller ha en jätteliten penis på insidan av kinden. Oj, va. Det är ju riktigt obehagligt. Ja, båda två är riktigt obehagliga. Tänk om det är en tjej som har det och så blir hon gravid. Kan hon få mjöl från pannan då? Eller typ, och penisen innanför kinden. Nej, men sluta. Fungerar den likadant som en vanlig penis? Ja, men sluta. Nej, för fan, verkligen, man pissar. Nej, men då kan du inte ha det. Då pissar du din egen mun. För grejen är, det är stor skillnad på ifall det är en penis, eller fall är det typ en vårta som är formad som en penis liksom. Ja, då är det inte så farligt. Nej. Men om det är riktigt som funkar och håller på. Håller på. Då är det ju röväckligt. Är det en kåt lite nackare? Fast jag vill inte ha en bröstvårta i pannan heller. Är det inte så skönt? Vad ska jag ta, Ruben? Ska jag säga vad jag tar? Ja. Jag tror att jag hellre vill ha en bröstvårta i pannan alltså. För jag tänkte att det var en liten vild penis där inne. Tänk så får en bonge. Så bara känner man den. Men gud. Då får jag också ta det då. Ja. Man kan ha keps eller så här bandana eller något på sig. Ja, det är man kan. Ja. Så syns det inte. Oj, shit. Ha en bandana konstant. Eller sminka över det, fast det är ganska jobbigt. Ja, det går inte. Free nipples kan man köra bara. Låt det hang. Det var 43% som tyckte som oss att ha en bröstvård i pannan. Så höll den hellre. Så de flesta suger oftast av en kuk konstant. Va? Ja. Oj, jävlar. Jaha, du menar så. Ja. Nu är det fall folk hatar när jag så också. Det tror jag också. Aj, jag ska, förlåt, du får sluta med dina jävla kroppsljud alltså. Ja, förlåt. Jag är Rubens kropp gör en massa konstiga. Jag är en gammal gubbe, så jag gör en massa konstiga. Det är det faktiskt. Okej, nu ser du här, jag orkar inte med. Jag läser inte. Väldigt alternativ. Nej. Alltid glömma bort dina lösenord och pinkoder, eller alltid glömma bort vad dina vänner heter i förnamn. Oj. Jag tänker, alltså, pinkoder kan man ju skriva ner bara. Så är det bara att ha med dig en lapp hela tiden. Det är jävligt sant. Du kan ju inte ha med dig en så här skolkatalog. Typ, du får ha skolkatalogen varje gång. Och så bara, just det, är du som... Ja, Rubertil, vad var det? Rubertil. Nej! Ruben heter du, ja. Just det, Ruben. Det är ju mycket jobbigare. Det är fan sant. Jag tänkte inte så när jag svarade på det. Jag tänker så här. Det, alltså om det är ens, alltså, för det står bara förnamn på ens vänner. Ja. Alltså så här, man kan bara säga bara, sorry, jag är dum i huvudet. Det är någonting jag fattar inte. Jag kommer inte ihåg förnamn bara så. Mm. Men om man inte kommer ha sådana pinkoder och lösenord, det är jättejobbigt att åtställa dem och sånt. Ja. Men om man har en lapp som du har, så är det ju då är det ju enkelt liksom. Jag kom på en smart lösning. Jaha. Filuren Filip. Men det var dock, jag tror, vänta, jag ska bara kolla. Jag tror det var fler som hände med mig. Vad fan? Ja, det var 53% som tyckte som jag. Så det var ganska lika. Ja. Det tyckte du egentligen att jag har rätt, kan man säga. Exakt. För majoriteten av befolkningen är helt störd alltså. Ja. Då tar jag en till då alltså, Filip. Det gör du faktiskt. Välj ditt alternativ. Okay. Då ska du alltså välja ett utav de två alternativen då. Jaha, just det, okej. Okay. Det är så många olika alternativ. Det kan vara svårt att förstå lite då. Jag förstår. Hitta botemedlet för cancer. Uff. Eller sätta ett stopp för världsjungeln. Jag tänker så här. Du tänker så där? Jag tänker så här. Det är fler som
är hungriga än som får cancer. Så om jag bot eller om jag räddar eller stoppar världshungern, då räddar jag fler. Mm. Alltså jag tänker jag. Ja. Jag tänker typ samma som du. Alltså för dels tänker jag så, istället som du sa, det är fler som är drabbade utav alltså svält än cancer. Och mat är nice också. Och mat är nice. Så det är över 2 punkter redan. Mm. Och 3, att vet du det, det känns som att vi är närmare att inte lösa cancerproblemet, men att göra det mindre, vad säger man, ha en mindre effekt på oss. Alltså ja, att det är färre som dör utav det, ja, än att lösa hungerproblemet. Hungerproblemet, ja, känns sant, jävligt svårt att lösa. Det är sant. Det känns som att det kommer aldrig liksom, det kommer aldrig gå att lösa. Nej. Det kommer alltid vara någon som svälter. Medan cancer kommer ju, det känns som att inte botemedel men bromsning och sånt till cancer känns inte allt för långt fram. Nej, det är sant. Det är ganska många som överlever cancer faktiskt. Ja, exakt. Jag är ju bara på, fan är det typ 20 år så hade det minskat från, nej, på 30 år tror jag det, så har minskat från en fjärdedel, alltså 16% som dödsfall i världen som är cancer. Ja. Så det är, men det var bara 34% som tyckte som vi. Ja, men det betyder att vi är den smartare hälften, ja, av världen. Tredjedel. Smartare tredjedelen av hälften. Av hälften, exakt. Det är bra. Okej. Välj ditt alternativ. Jag väljer. Då ser jag inte ett alternativ här, Filip. Nej, jag väljer ändå. Okej, vad väljer du då? Alternativ 1 eller 2? 2. 2. Oj, du tycker som majoriteten, men inte som mig. Okej. Säg det för sig vad det är. Okej. Ha ditt ansikte för 20 kronor sedan eller ha ditt ansikte för 500 kronor sedan? Åh, jag tar 20 kronor sedan. Alltså grejen är, 500 kronor sedan, det är ju, man får ju typ högre status, står det vad man säger. Men det är ingen som har en sån. Men det är ingen som har en jävla fem. Det är därför man vill bli mer sedd utav fler. Ja. Det är fler som vet vem som är på 20 kronor sedan än på 50 kronor sedan, 500 kronor sedan, känns det som. Jag har ingen aning vem som är på 500 kronor. Vilken är på 20 kronor? Är det Astrid? Ja, det är Astrid Lindgren. Ja. Nej, det är ju inte det typ Carl, någon gammal Carl Bildt. Nej, jag vet inte. Nej, jag skojar, inte att Carl Bildt. Nej, det är inte. Varför skulle han vara? Vänta, ska jag kolla upp vem som är på 500? Nej, men vänta, jag vill komma på det. Okej. Okay. Det är Zlatan? Nej. Det är någon sån här slags äcklig gammal gubbe. Det är någon kille, tror jag. Jo, det är en kille. Jag har bilden i ansiktet, men jag minns vad han heter. Jag kollar upp. Sven-Åke Lundbäck. Nej, jag vet inte. Jag skojar. Vem är på 500 sedan? Ja, nu kollar vi. Ta bilder bara. Bilder. Så ska vi kolla om du kom på om det, om man ser. Nej. För det är ju en tjej som är på 500. Just det. Jag tänkte 50 kronor slappna. Men då tänkte du helt fan rätt. Nej, jag tänkte inte rätt. Det är hon där skådespelerska. Hon heter... Typ. Det står här Birgit Nilsson. Han har jag ingen koll på. Vem är det då? Det vet fan. Söker Birgit Nilsson, då måste vi ta reda på vem det är. Ja, nu gör vi så här research här. Ja, Birgit Nilsson vet ju... Kom igen, fort som fan. Birgit Nilsson visste ju alla att hon var gift som artist. Hon var operasångerska. Jaha. Jävlar, vad gammal hon blev. 1918 till 2005. Ja, det är ganska gammalt. Men okej, okay. Så liksom det är ju fler som vet om Astrid Lindgren är än... Ja, fast måste... det var alla fler som visste från början i och för sig. Det måste vara dubbelkonstigt att faktiskt är Astrid som inte säger fel. Ja, det är det. Ja, innan var det Selma Lagerlöf. Ja. Men jag menar, det är fler från början också som vet vem Astrid Lindgren är än hon har Birgit Nilsson. Ja, jo, exakt. Så då, men då betyder väl att man... Vem är på 1000 kronor då? Finns det 1000 kronor sedan luften? Ja, det måste ju finnas. Det fanns väl bakom förra? Eller? Nej. Han där är någon... Det är han jag tänkte på. Han där tänkte jag på när jag sa 500. Dag Hammarskjöld. Ja, Dag Hammarskjöld vet man ju om det. Ja, men man visste inte att han var på 1000. Det är för att Dag Hammarskjölds leden. Nej, exakt. Nu håller vi på att vila bort lite. Det här är as ointressant. Det här är jätteroligt. Extremt roligt. Jättelustigt. Gilla en like. Så du skulle hellre vara på 20 kronor sedan? Ja, lätt. Gilla en like, höll jag på att säga. Tumma upp om ni tycker det här är kul. Gilla en like. Och tumma ner om ni tycker det är... roligt. Nej, gör inte. Ja. Nej, tumma upp. Nej, tumma upp om det är kul och tumma upp om det är tråkigt. Aha. Mm. Alltså tumma upp helt enkelt. Vad helt enkelt. Det här är ett hot, okej? Okay? Det här är ett fucking hot. Det är det faktiskt. Man kan göra det på SoundCloud och podcast. Nej, podcast kan man rata. Ja, så det är för gärna, 5 stjärnor. Ni får gärna skriva. Oj, jag tycker Philips röst är en bra röst. Det gillar jag. Och så 5 stjärnor. Oj, vad bra han låter när han är en bra mic. Ja, exakt.
Tänk att han... Kan ni kommentera? Ja, just det. Ljudet är ju antagligen mycket bättre nu. Eller inte mycket bättre, men alltså det är ju... Ja, jo, mycket bättre. Ja. Du, ja. Det var bara en tredje som tyckte som oss förresten. Töntigt. Töntigt, jag vet. Okej, välj ditt alternativ. Har din nakna pappa som bakgrundsbild i din... jag kan inte prata. Har din nakna pappa som bakgrundsbild i din mobiltelefon? Eller har djuret av dina föräldrar när de har sex som ringsignal? Åh oh, nej. Åh oh, ja. Ja, men det känns... Det känns ingen bra det här. Nej, det känns faktiskt ingen bra. Jag... Alltså, det är ett... Jag kan alltid ha på... Jag har alltid telefonen på ljudlöst. Ja. Så jag... alltså, man låser ju upp sin telefon varje typ 2000 gånger på en dag. Nej, varje typ 200 gånger på en dag. Det är jättemycket. Tänk att se det varje gång. Liksom ring... Mm. Alltså, det... Jag får max ett samtal om dagen. Ja. Och jag hade oftast att det bara vibrerar. Ja, jag med, så jag får välja ringsignalen. Jag vill också ringsignalen. För jag har aldrig på ljud. Så ringer man mig och jag inte svarar så är det för att jag inte hör. För jag har inget ljud på. Same. Eller för att jag... Mina päron lackar på mig för att jag alltid har... Alltså jag har alltid den här, vad heter den? Tystläge. Ja, inte ens vibrerar, jag har alltid sömnläge. Bara för att det är så mycket spam konstant. Ja. Jag är så känd. Det är alla goda poddar för att som har hittat mitt nummer. Ja, men jag, har du på så här vibration på Snap och sånt? Nej. Nej. Vibration på Snap är ju jättejobbigt. Ja, men vad fan är det som spammar dig? Jaha, du menar så? Jo, men det har jag. Kan man stänga av det? Ja, jag har verkligen inte det. Jaha, då får jag väl stänga av det. Vad obehagligt. Då får jag väl stänga av det. Jag har ju stängt... Det, för det är ju det som stör mig att jag får snapsen. Ja. Det är ju snapsen som stör mig. Det är ju snapsen som störde Ruben igår alltså. Ja, nej, det var vi kom på något gudomligt. Nej, det var inte gudomligt, men det funkar. Ja, det var funkar. Inte gudomligt, men det var inte fruktansvärt. Det var inte fruktansvärt. Om man... Vi kom på gjorde vi det. Nej, det gjorde vi inte. Okej. Vi var säkert de 50 000 miljarders tredje som gjorde det. Jäger och cola, det funkar. Mm. Fan, vi skulle ha testat Jäger och Fanta. Jag sa ju att jag skulle göra det, men du bara nej. Okej, fyll oss lite till varför Jäger och Cola funkar bättre än Jäger och Fanta. Varför att Jäger och Cola har samma färg. Ja. Så då funkar det bättre. Ja, men exakt. Det är ju sant. Ja, det är så det funkar. Det... Ja, men det är lite så faktiskt. Ja. Det var... som kokain och mjöl funkar ju, men kokain och kakao är inte så gott. Nej, det är inte så gott liksom, exakt. Exakt. Och det var majoriteten tyckte som vi, men det var 54-46%. Vad var det vi tyckte? Ja, just det, ringer sig. Jag ska för övrigt förlika inom att det är cirka, det är allt mellan typ så här 100 allt mellan typ 100 och 75 000 som svarar på de eller har svarat på frågorna som vi svarar på. Okej. Välj ditt alternativ. Jag måste visa en radio. Mitt alternativ. Ja, väldigt alternativ. Ingen dyker upp på dina födelsedagsfester. Oj, oj, oj. Eller ingen dyker upp på din begravning. Oj. Då vill jag hellre att ingen dyker upp på min begravning. Va? Ja, lätt. Jag hade ingen dyker upp på min födelsedagsfest. Varför det? För jag har ingen födelsedagsfest ändå. Jag kan bara ha andra fester. Jag kan ha en fest dagen efter typ så bara inte för typ så bara. Ja, men på begravning, du vet ju inte ens om någon är där på begravningen ändå eller? Jo, men det är ju jättesorgligt att ingen vill komma på din begravning. Är det inte det? Jo, det är ju sorgligt, men jag vet ju inte ändå. Jag har ingen aning. Jo, men om ingen kommer på din begravning så måste det betyda att du inte är omtyckt om man vill vara omtyckt, eller? Jo. Men om ingen kommer på din födelsedagsfest är det samma sak. Ja, det är fan sant. Nej, fast jag ändå, alltså, för det är så fucking sorgligt att ingen kommer på hans begravning. Ja, men tänk på din födelsedagskalas. Man sitter där. Har du inte sett han lilla killen som har pizzafest? Och så är det ingen som kommer. Oh. Och så sitter han där och är jätteledsen. Oh. Sitter han och så här, var ingen lycka. Det var ju någon som hade ett Stranger Things party. Ja. Eller fest typ. Och så var det ingen som kom. Ja. Och så la han det typ på Twitter. Och så typ alla från Stranger Things casten var, fan, jag skulle vilja komma, fan fett. Och så fick han massa kärlek från alltså, skådespelarna och sånt. Så det var ju fett. Ja, det är nice. Men det är, nej, det är värsta sorgligt alltså. Om ja. Ingen kommer på ens födelsedagsfest. Du får inte komma på mitt kalas. Det får du faktiskt inte. Jag hade typ aldrig kalas på såna här lek och busland och sånt. Jag hade typ, för det första hade jag kalas alltså, tills, alltså jag slutade med kalas jättetidigt. För jag pallade inte. Eller för dels för att jag tyckte inte det var överdrivet nice. Och så ville jag inte att mina, jag hade så mycket skuldkänsla för folk när jag var liten.
Så jag bara, shit, det måste vi jättegöra, för mamma och pappa planerar detta. Så jag bara, jag skiter i detta. Så jag slutade tidigt med det. Plus att jag hade bara kalas liksom hemma eller på typ fotbollsplanen liksom. Ja, jag har ju bara så här släktkalas nu. Och jag tänker så här, det är tråkigt om inte släkten vill komma. Ja, det är fan sant. Det är så här, ja, ingen ville komma. Fyller 50 och ingen bryr sig. Ja. Ja, det... ja, om ingen kommer på ens 50-årskalas, då är det faktiskt så här. Ja, det är fan. Jag hade go-kart-kalas en gång. Du var kass på go-kart. Åh, herregud. För det första så var jag sist till dig och jag bor 2 meter från dig. Ja. Och alla var uppklädda. Jag kom i en blå, ljusblå flis. Och sen när vi väl var där och körde go-kart så var jag riktigt värdelös. Såhär, det enda typ regeln man skulle följa var: kör inte in i parkeringsbåsen mellan varje varv. Det är bara onödigt och det blir strul. Och jag bara, okej, kör in i parkeringsbåsen varje varv, annars blir det strul. Jag bara, okej, så gjorde jag. Så körde jag in i parkeringsbåsen varje varv. Och så blev det aslack på fyren. Det är såhär, för varje gång sa han till mig bara, nej, du ska inte köra här. Och så gick inte in i mitt huvud, så jag fortsatte köra. Jag var så rädd att göra allting fel, så jag bara fortsatte göra allting fel. Jävlar, vilken dum unge alltså. Det var fan speciellt alltså. Tänk så hade du inte kommit dit, då hade inte vi kunnat skratta åt det här nu, Ruben. Ja, oh, fast jag har alltid inte fan vad jobbigt då alltså. Ja. Nu är ju lagom kul. Okej, välj ditt alternativ. Mm. Samtliga sinnen fungerar hälften så bra. Eller förlora ett av dina sinnen helt. Alltså min syn... Ska vi göra ASMR eller? Min syn funkar redan hälften så bra. Ska du kan ta bort den helt hållet? Typ. Så, jag tänker... Får man välja vilket sinne som ska försvinna? Ja, det tycker jag. Vad väljer man då? Jag har nog valt smak faktiskt. Alltså, lukt? Nej, smak har jag valt. Varför? För lukt kan vara bra. Alltså, lukt kan vara typ livräddande. Typ ifall någonting luktar. Typ, alltså ifall det typ vaknar upp och luktar någonting brand. Eller typ så att man kan känna typ så att ens hus... Jag läste om det på Reddit förresten, att det var så här tips att om du vaknar mitt av natten och ditt hus luktar olja, tror jag det var. Ja. Nej, inte olja, typ gasolin eller sånt skit. Ja. Man ska inte tända alltså ens vanlig strömbrytare, för det kan typ gnistra och det kan få hela skiten och bara sprängas. Ja. Och det var tydligen någon som hade sett det tipset, och sen så hade det hänt en typ 2 veckor senare, så hade det räddat personens liv. Ja, det var lucky. Så det känns som att lukt kan vara... Smak är ju mer nice att ha kvar, men lukt känns som det är ganska viktigt att ha kvar ändå. Ja. För sådana saker. Ja, det är sant. Plus att, är det inte så att om du luktar maten så känner du väl typ hur den smakar? Eller att lukten är stor del av smaken? Ja. Är det inte så? Jo, det är. Jag skulle, om jag hade fått välja att ta bort ett sinne på dig, så hade jag valt balanssinne. Ditt balanssinne hade jag tagit bort. För det har jag ännu inte. För att du är värdelös, det hade inte ens kunnat gå typ. Vad sjukt det hade varit. Tänk om man räknar med balanssinne som ett av dem. Hur många sinne? 5 sinne har man. Ja, 5 sinne har man. Jag har 6. Har du 6? Eller ja. Fyller ha 6. Vad tokigt. Ja, nu går vi vidare. Det är nästan roligt. Vi tar bort ett sinne alltså. Ja, det var 54%. Vi tar bort smak. Ja, det var 54% som tyckte som det. Ja, men tänk dig en chokladpudding du ändå. Så var det bort stället av synen typ. Ja, lätt. Du har ingen syn. Jag kan hjälpa dig. Okej, välj ditt alternativ. Okej. Se på när dina föräldrar har sex, eller låt dina föräldrar se på när du har sex. Ja. Jag skulle nog hellre haft dem få se på mig alltså. Jag har också valt det. Och det är 30% som har valt som vi. Så de flesta tycker inte det. För grejen är, alltså mina föräldrar har gått in på mig innan. Och grejen är, jag fortsätter ju bara göra mitt. Det är de som tycker det är finsamt. Eller alltså jag fortsätter bara. Ja men alltså, vad ska jag säga? Jag menar, alltså kolla, ifall du går in på dina föräldrar och du måste se på någon sex, det är jätteobehagligt. Men att jätteobehagligt. Men vadå, skulle du tycka det var nice att kolla på? Nej, exakt. Men om till exempel, men om man har, men om man själv är den som har sex och vet att de kollar, visst det är ett jättestort störmoment och jättekonstigt. Men det är ändå du som alltså har det nice, eller vad man säger. Jag bara, alltså
Fattar du hur jag tänker? Ja, jag fattar hur du tänker och jag väljer och den. Ja, men det är... Jag vill inte titta på helt. Nej, för fan vad äckligt alltså. Har du gått in på dina föräldrar någon gång? Nej. Jag har gjort det. Någon gång när jag var liten tror jag. Eller jag... Min teori säger det. Jag är inte säker. Din teori säger det. Ja, men jag tror jag har gjort det. Plus att jag ligger vägg i vägg med dem. Så jag tror jag har hört dem när jag var liten. Ibland inte kunde sova. Men det är besides the point. Okej, nu vet jag inte hur många vi har kvar här. Nej, okej, det här är sista. Oj, sista. Ja. Okej. Väldigt alternativ. Vara otrogen utan att någon får veta något. Eller inte vara otrogen. Men alla tror att det var det. Åh. Men båda två är alltså jobbiga alltså. Ja, båda två är ju sämst. Fille gömmer sig i sin tröja nu. Jag tänker så här. Ja, men alltså så här. Om jag har gjort det. Mm-hmm. Då kommer jag må dåligt. Mm. Men det kommer du göra ifall allt tror att. Men om alla tror att jag har gjort det, då kommer jag må dåligt. Plus att alla andra kommer hejta på mig. Ja. Plus att antagligen min flickvän då kommer göra slut med mig. Ja. Ja, exakt. Så jag hade nog valt att vara otrogen och ingen vet om det. För det så, visst, jag själv hade mått dåligt för det. Mm. Och personen som jag var otrogen hade ju vet det i och för sig. Så jag, jag vet inte hur logiken den här frågan funkar i och för sig. Men... Nej, men det är väl att ingen berättar åt allt sånt. Ja, yes. Nej, för alltså om alla... För det första, man måste ju känna sig jättehemskt. Men det är jättesvårt. Du kan ju inte motbevisa någonting heller. Nej, nej, det finns ju inget du kan göra som bevis. Alltså, motbevisa så bara, nej, jag har inte varit otrogen. Det är ju jättejobbigt liksom. Ja, det är faktiskt jobbigt. Nej, det är... Nej, fy fan. Den, ja, men alltså den... så här. Det är inte så att jag rekommenderar att vara otrogen. Men måste man välja en av de två så får man ändå välja att vara otrogen, tror jag. Ja, jo. Den är jobbig alltså. Men jag hade också valt det. Och om jag minns rätt så var det så att hela... Ja, jag tänkte... han gick alltså iväg två steg och rapade nu. Ja, istället för att rapa in i micken så jag brukar jag förut. Nej, men 68% tyckte som jag gjorde. Mm-hmm. Så... Oj, nu kommer några fina bilder från... Ja, vad vackert. Från... Jag vet inte varför de är så konstiga. Kvalitet. Ah, ja. Så det var alla pestrikulera frågor jag hade. Ja, och vad ska vi göra nu då? Vi har en överraskningsgäst nästa avsnitt. Just det, nästa avsnitt så kommer den hemliga gästen. Ja, det är första gästen. Och namnet börjar på en bokstav. Ja, jag har det stämmer. jag har en lista här med framtida gäster som jag skulle vilja med. Men den personen står inte här. För jag vill ha, alltså, det skulle ju vara kul att ha gäster ganska ofta. Ja. Men man vill ju inte ha det för ofta. Nej. Vi är ju ändå huvudattraktionen liksom. De bästa spelarna. Tänk så kan vi få med typ Jonas Fagerström eller någonting från JLC. Glenn Hussein vill jag ha med. Glenn Hussein här varit cool. Oh, okej, vilken här har varit din drömgäst för podden? Reckless. Ja, det är fan bra. Det är fan bra svar. Ja, men då säger jag Reckless, för den som inte vet, det är en svensk låtspelare. Ja. Som jag och Fille Fangirl och fuck. Exakt. Vi träffade honom, oh my god, det var så fint, vänta. Han var han gjorde någon så här fanmeet på Inet nere där vi bor för 2 år sedan. Och så skulle jag, Fille, Erik och några fler gå dit. Åh, det var så fint. Vi stod i långkör dit och så såg vi honom. Vi bara, oh my god, där är han. Och så när vi kom fram och tog kort så alla skulle så här spela det cool och så här vara lugn liksom. Och efter korten, så alltså efter att ha tagit sina kort med honom, så gick vi prata lite och kollade på korten och bara, det här kändes ju bra. Mm. Och jag bara, vad fan, jag tog det ganska lugnt då. Jag kände mig, vad fan, jag fangirlade inte så mycket. Jag lyckades hålla mig ett lugn. Ja, det var ju inte riktigt så. Fille och Erik hade typ nästan stått och chattat åt mig i kön, för jag var så jävla röd. Alltså Ruben, jag trodde du skulle bajsa ner dig alltså. Du såg så nervös ut. Alltså, jag har aldrig sett någon som såg så nervös ut någonsin. Och så här, du skulle le typ och så här, ett leende var sån här, döda mig nu, jag håller på att dö från insidan av leendet. Och så jag kommer ihåg att jag fattar inte varför jag gjorde det. Jag ville typ se stor och biff ut. Ja. Så jag ville typ, jag vet inte varför, jag gick på, jag vet fan jag tänkte. Så jag stod och tryckte ut mitt bröst, men jag tryckte typ ut min mage också, så jag såg bara jättetjock ut. Ja. Så jag såg skittjock ut på den bilden. Men jag blev asledsen, så det var inte alls bra. Jag trodde du skulle gå bra.
Dock Fille, när han skulle ta kortet, ja. Så hade du ju din telefon. Ja. Den ville inte fungera. Kameran funkar inte, så jag mådde så dåligt. Så han bara, oj, det går inte att ta kort. Och så gav han sen telefonen till mig. Då stod jag där och skakade så här. Jag bara, vad gör vi nu då? Och så var han reckless då. Han bara, ja, har du Snapchat då? Och jag bara, ja, det, ja, typ så. Och så fick vi ta bilden på Snapchat istället. Fan, jag skulle varit coolare alltså. Jag skulle sagt såhär, vill du adda mig eller något? Alltså. Nej, coolt. Men jag hade inget att säga. Jag kunde inte riktigt tänka då, känns det. Jag fattar inte heller varför jag försökte göra mig så jävla stor. För jag är ju typ ett huvud större än Reckless också. Ja, det var ju man kunde inte tänka då, herregud. Nej, du var inte så smart. Min dröm är så på podden hade nu varit PewDiePie i så fall. Okej, okay, ja. Ja. Så jag är PewDiePie fangirl och vi fan det också. Det hade varit coolt. Ska vi... Vi får inte ha någon sån här business-mail. Ska vi ringa och fråga ifall... Vi kan ringa. Till vårt 100 avsnitt kan vi fråga ifall han är med. Ja. Vi ringer honom och frågar. Ringer hans mail, okej. Okay. Ja, vi ringer han. Ringer hans mail och frågar. Hej, ska vi göra det? Vi får skicka business-mail till honom och bara, tjena, kan du vara med i våran podd? Det hade varit jävligt för... Tänk om han... Vad fan skulle... What? Vad tänker du? Alltså, tänk såhär, man skickar det såhär lite oseriöst typ. Och sen väldigt oseriöst. Och sen säger han, ja visst, typ. Vad fan gör man då? Jag hade inte kunnat prata det avsnittet alltså. Nej, jag hade varit så jävla nervös. Hallelå där. Jag är välkomna. Jag har fyllt i fangirl och satt PewDiePie sen typ nästan 10 år alltså. Inte riktigt, men typ hur länge han hållit på? 10 år har han inte hållit. 2012 typ, ja, 6 år. Mm. I 6 år har vi fängat sen någon. Ja, sen typ han började nästan. Ja, det var ja, det är 2010 kanske han började. Han började för 8 år sedan, så 2010. Vi började kolla 2012. Ja, 2011, 2012. Men... Ja. Så det var oh, för fan. Vad skulle du sagt att de är i avsnittet? Var avgjorda PewDiePie typ. Jag vet inte. Så bara, hallå där, Felix. Ja. Ja, det hade varit tokigt alltså. Ja. Fast det känns... Ja, det hade varit så jävla skumt alltså. Ja. Ifall du hade sett PewDiePie på stan, vad fan skulle du gjort då? Skulle du gått fram till någon, tror jag? Jag hade gått fram och gjort en brofist, tror jag. Tror du det? Ja, det tror jag. Hade du inte vet om bild och sånt? Jo, sent åt bild. Ja, jag hade varit så jävla nervös alltså. Ja, jag hade mått dåligt inombords. Ja. Sen. Glenn Hussein hade dock varit rolig. Det hade varit jävligt kul. Han har ju sagt så här på intervjuer att typ... Han ställer upp på typ allting har han sagt. Ja. Att bara det passar i hans schema så är han på liksom. Det är faktiskt alltså det, han är en helt spontan gubbe så det, ja, alltså det hade om vi lyckas få några fler visningar och lyssningar. Alltså jag lovar det, han hade kunnat alltså åka hit till ditt hus och bara gått ner i källaren här och recordat. Nej, här. Jo, det tror jag. Det? Ja, det tror jag. Jag tror han hade gjort det 100%. Med en sån här sleten snowball mic så här, ja. Får vi Glenn Hussein liksom, ja, vi har en strumpa över. Vad skulle han rekorda annars liksom? Ja men typ, det är en bra fråga. Ja, exakt. Ja, tänk så får vi typ så här några 1000 lyssningar. Och så kommer Glenn Hussein här. Jävla nice, like om ni vill se Glenn Hussein. Ja, exakt, ni får styra till Glenn Hussein. Fitta. Jag ska inte skriva till Lennis igen. Det var, jag slog i mitt finger som var svullet på. Nu ska jag gå och se podden, vill ha er. Skriv till Reckless och PewDiePie också. Så kommer vi ha en vi kommer ha en femkant där. Nej, men vi har alla tre på samtidigt. För att det är sjukt det har varit. Åh, herregud. Oj. Nej. Vilken kändis hade du helst alltså så här, träffat på gatan då? Eller så här, typ snackat med. Träffat. Är det PewDiePie? Ja, typ. Jag vet inte. Alltså jag tror fan också PewDiePie. Fan, ja, fangar att han är så jävla hårt. Eller typ Messi eller något. Messi hade varit coolt att träffa. Fast jag bryr mig inte någonting på fotboll. Nej, men jag bryr mig om fotboll. Du bryr dig om fotboll. Ja. Fan bryr jag mig om. Bryr mig om LOL och YouTube. Ja, du bryr dig inte om något viktigt. Faker. Nej, jag faker hade varit coolt också. Ja, faker hade varit. Fast man hade inte kunnat säga någonting till honom. Nej, det är sant. Det är typ världens bästa låtspelare. Ja. Det är som jävla nördare egentligen, va? Ja, men det är kul. Ja, det är kul. Mm. Om man är fotbollsnörd, då är man ingen nörd. Men är man lollnörd, då det är så jävla... Gamers are oppressed! Ja, det är så. Det är fan inte lätt för oss alltså. Nej. Det är inte bra. Det är så här, om man kollar på fotboll varje dag och så här, bara sitter hemma framför soffan och kollar fotboll, då är man ingen nörd.
Man sitter och man och kollar på LOL då, jävlar alltså. Oj, vad fan är det här alltså. Ja, då är man en nörd. Det är synd om oss. Vi får ha med Ludvig något avsnitt. Så, alltså, Ludvig vår granne, så kan han tala om hur gamers are oppressed. Ja, det kan han ju. Vi sa ju det i avsnitt 1 när vi frågade folk vad fan vi skulle ha med podden. Och sen sa det Nia. Sen ni kan ta med 10 ways to kill yourself. Och då sa Ludde att det kan han fan hjälpa till med. Han är depressed as fuck, så det kan han komma och hjälpa till med. Så kan Linnea och Ludde sitta och diskutera det. Det är fint. Det är bra för miljön egentligen, om man tänker efter. Okej, men vilken utav våra, okej, vilken troligaste gäst, kan man säga så? Vilken utav våra kompisar typ, eller så här, mer trolig gäst hade du helst velat ta på med? Förutom vår hemliga gäst som ska komma nu då. Nästa våra kompisar? Ja. Folk jag känner. Folk du känner som helst hade du velat ta med. Jag vill ha med min tränare från Mora. Så fast? Nej, det vill jag inte. Jag skojar, det hade varit lite jobbigt. Då. Han från Österrike? Ja. Nej, jag har ingen aning. Alltså. Jag har ingen aning. Jag hade nog velat få med Erik faktiskt. För han bryr sig inte skit om en podcast. Men han hänger mycket med oss. Så det känns att han hade varit en bra gäst. För han hade kunnat snacka bra med oss. Fast han hade varit så oseriös. Fast vadå, inte vi oseriös. Okej, okay, vi har en struktur. Vi har faktiskt ett drive-dokument. Vi pratar ändå normalt. Ja. Eller ja, fast i början av detta avsnittet så. Jag tror att vi är lite mer oseriösa i detta avsnittet. För att vi är bredvid varandra. Då är vi mer lall. Nej, det tror jag inte. Tror inte det. Vi har bara gjort konstiga rörelser. Fast det kan inte ni se. Ja, det är sant. Såhär när jag stod och förklarade saker innan stod jag såhär. Ja, stod jag gjorde såhär. Lite charader liksom. Ja, exakt. Ja. Ja, det var väl det. Hej då. Nej. Ska vi köra en timme? Vi kan inte hur lång är hennes låt? Aha, hennes låt är 1 minut. Så vi får köra 10 minuter till. Ja, okej. 10 minuter, 8 minuter till. 8 minuter till, vad ska vi säga då? Vi ska äta pizza sen. Nej, men den bästa gästen, jag tror fan Frida hade varit en bra gäst alltså. Det är fan sant. Hon skulle kunna vara strukturerad men ändå rolig. Hon har ju sagt att hon vill vara med på podden. Så vi får väl... Ja, vi har ju henne på vår framtida gästlista. Jag har skrivit ner. Det här är en massa kompisar. Det är Rickard, Frida, Lingjong eller Nia då. Ja. Ludde, vår granne Ludde. Ludvig Snygg är min klasslyssnare också. Så han kanske också vet det. Alltså Donja. Fast det här är inte Ludvig Snygg. Det här är vanliga Ludvig Ful. Nej, ja, exakt. Nej, vår granne. Donja, det första hon skrev till mig när jag skulle starta en podd. Bara, jag måste festa. Det var lite kul. Jag tror... Vad var det du skulle säga? Det hade varit kul att ha Frida och Linnea samtidigt på podden. Tror jag. Hade du det? Kanske. Eller typ så här. Linnea någon från. Om ni vill gästa podden kan ni skriva en kommentar. Ja, det vore kul för vi vill... Ja, och typ så här. Tips och sån skit också. För vad vi ska ha. För vi har... Som sagt, massa idéer på framtida avsnitt och sånt. Men det är ju... Massa idéer. Massa har vi inte. Vi har... Nej, vi kan inte tisa dem. Fast våran gäst... Eller du, ska vi ta det nu? Att vi tar... det här. Till... Nu när vi har tid över kan vi börja någon fråga lite sånt. Ja, visst. Fast nästa vecka så har vi en gäst. Det stämmer. Och den gästen har förberett något som vi inte vet vad det är för någonting. Men vi kan be dem fråga det här till... Till nästa vecka. Ja. Ja. Ska vi göra det? Ja. Vi har inte så jävla många lyssnare. Men det vore ändå kul om vi hade en Q&A någon gång. Ja. Så att vi kan vara frågan om vad som helst. Om varför amerikaner så efterblivna tror att brun mjölk... Nej, brun mjölk. Att chokladmjölk kommer från kossor. Nej, jag får komma... Att chokladmjölk kommer från brun. Det går bra nu alltså. Ja, det går bra. Det här avsnittet känns som... Det här är lite i nivå med avsnitt 1 alltså. Ja. Ja, men typ. Vi har gått baklänges i utvecklingen. Ja, först var det så här. Bästa man 3, 2... 4-1. Ja, typ. Avsnitt 1 var väldigt bra. Men det kanske är jättekul. Det kanske är kul. Vissa, jag vet inte. Ja, fast folk kanske inte fattar. Nej, men ni skriver frågor på YouTube, på SoundCloud, på... Man kan ju inte kommentera på folk, alltså, men ni kan ju skriva... Man kan ju betygsätta. Då kan ni skriva en fråga också. Och ni kan ju skriva till oss också. Ja, ni kan skriva vad som helst. Ja, kan man fråga om hur lång är Fidels kuk, hur mycket näshår har han? Det behöver ni inte fråga. Hur mycket näshår har? Nej, det är lite privat. Han har ganska mycket näsa. Det är lite privat. Hur stor månen är, så kan vi kanske ta reda på det. Det kan vi fan göra. Ska vi göra det? Ska jag kolla lite på det? Nej, vi är ganska bra på matte, så ni kan, om ni har några mattetal ni vill att vi ska lösa så kan ni fråga det. Så vi kan ha mattestudie. Ja. Det är bra. Så det skulle vara som helst. Så tar vi det i
Nästa avsnitt då? Ja, nästa avsnitt. Nästa vecka kommer en gäst. Gissa vem gästen är, den som får rätt får en kake. Ska vi dra hintarna om vad det är för gäst? Jag har redan, för vi får vara... För vi har redan hintat till några som har frågat. Det har vi faktiskt. Ska vi säga... Vad har du dragit för hintarna när du sagt? Jag har sagt... Det är en tjej. Tjej Basiller! Okay. Ja, det är det enda jag har sagt, tror jag. Det enda. Ska vi runda av nu, eller? Ja, vi skiter i, det finns inga... Ni får reda på det nästa vecka, helt enkelt. Det här är skitbra. Ja, är det något du vill säga till alla fans, Filip? Nu kommer låten. Nej, jag tänkte säga någonting också. Jaha, okej. Okay. Säg det sen. jag vill säga något till mina fans också. Hej alla fans. Nej, men... Oj, vad seriöst. Okej, säg något till dina fans då. Jag kan signera era tuttar ifall ni vill. Hej, om ni finns så kan ni gärna skicka någonting. Nej, men likea och allt sånt. Prenumerera på podden på olika ställen. Sprid nyheten om, eller sprid ryktet om att Filip Kronberg och... Det är inget rykte. Nyheterna, de glada nyheterna. Ja. Om att Jesus har fötts och Filip Kronberg och Rummet Eptorp har gjort en podd tillsammans. Ja, exakt. Ja. Vad skulle du säga? Nu kommer låten. Ja. Detta är Rummet. Han är ingen fulen. Nej, han är fin som en kanin. Alla vill ha han. Han är en bra man. Detta är Ruben. Han är ingen fulen. Hej då. Hej då.